god morgon! Jag och Josefin har ju sett bättre dagar, eller? Hur känner du? Ja, jo, det har vi. Det börjar bli många nätter nu med sena kvällar och tidiga månader. Eller skittidiga månader, nej, men sena kvällar i alla fall. Och, det är någonting med att sova i AC-luft också. Man är typ torr i munnen och... Men vattenpiporna dödar mig, snälla. Men hur som helst så... Välkommen till en ny överlägg. Idag ska vi till Döda havet. Men så. Vi gick bara rakt upp, plockade upp våra saker, klädde på oss och gick. Jag satte bara upp mitt hår i en tofs. Så mycket orkade jag idag. Ja. Men vi ska åka till Döda havet. Det är 4,5 timmar bort. Men nu ska vi först äta frukost. Because we are hungry. Häng med! Här är alltså frukosten då. På Hyatt Resorts. Vi ska se hur det ser jävligt fräsch ut i alla fall. Det kan man ju säga. Hello. Hello. Shit vad fint. Pannkakorna, då har de mig, vet ni. Jag är inte en svårare kvinna än så. De verkar göra omeletter, de steker ägg på en gång. Det verkar finnas en hel del varm mat. Här har vi en omelette station där de gör omelett på beställning. Här verkar finnas allting ifrån grytor, potatis, you name it. Soppa där borta. Jossan är direkt vid efterrätt. Nej, det är ost. Ja, förlåt. Idag tyckte... med ost och... Nu du. Jesus. Jag har typ en kvart på att äta, men vi ska göra vårt bästa. Och sen är det också då en bröd och... Ja, riktigt fin frukost. Stor, fin, fräsch. Och nu är det ändå slutet på frukosttiden. Ändå väldigt fräsch. Gustav, nu suger du på att äta på en skala från 1 till 26. Jag tror minus 37 idag faktiskt. Ja. Ja. Men jag mår inte dåligt, jag är bara trött. Ja. Jag försökte ta, jag ska göra en croissant tänker jag. Det är synd för att ha fin frukost här. Sjukt fin frukost. Väldigt så skandinaviskt anpassad liksom. Ja. Jag tog lite yoghurt i alla fall. Och pannkakan som jag är 0% sugen på, det har hört något så galet. Det ser ändå gott ut faktiskt. Mm. Jag och Josefin sa, det är inte en jävla bild har vi tagit och postat på detta otroligt vackra hotellet eller resorten. Men nu ska vi i alla fall börja åka till Dead Sea och det är 4,5 timme bort. Så är det så långt. Josefin, hur känns det att åka 4 timmar till Döda havet? Det känns jätteroligt. Är du taggad på att åka till jordens lägsta? Nej, jo. Jo. Punkt. Jag bara högsta, men det är ju lägsta såklart. Lägsta. Känns det bra? Det känns, ja, det känns bra. Kan du berätta 2 fakta om Döda havet? Det är väldigt salt där och det är... Hur många procent salt? Jättemånga procent. 33 säger Ida. Okej. Okay. Ja. Du fick hjälp direkt bara, okej. Okay. Jag kände en mer, one more fact. Ja, jättemånga gränser till massa länder. Du menar massa som Saudiarabien och Jordanien? Precis, okay. Så var det va? Flera och, nej men det är Palestina med eller? Är det det? Var det inte fler än 2? Hur många länder? Fadi, how many countries is Dead Sea boarding? How many countries? Only Palestine. Only Palestine, not Saudi. Dead Sea. Dead Sea, yeah. Yeah, that's the only Palestine. Okay. Dead Sea also, the hand... Of ah, yes, of course, oh, of course. Okay. Så är det ju såklart. Det var det vi skulle säga, såklart. Jag somnade som en liten sten när vi satt oss i bilen och sen tänkte jag, nu börjar vi nog närma oss. Och då vaknade jag att vi på någon jävla kisseria ute i Tjurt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 j
sjukt alltså. Tjena Alex. Du trött du av mig eller? Men hur? Du har ju sovit 100 timmar då ju. Ja, men jag somnar ganska sent. Varför slutar han så mycket egentid? Ja, Alex har egentid på sätt som vi kvinnor inte kan förstå, tror jag. Halv tre? Och ändå skulle du åka hem vid halv tio, jävla mes. Nej, halv tio åkte ni. Nej, matchen börjar fan. Halv elva då. Det är halv tio svensk tid. Jag går på svensk tid. Jag var hemma typ tio över elva. Ja, du är hemma till Aktuellt. När var det hemma, sa ni? Aktuellt. Hur som helst så är det 645 miljoner timmar kvar till Döda havet. No joke. Och det är så jävla värt. Två timmar. Okej då. Nu är vi framme på en ny Macky Mackylicious. Ska du inte ha lite snacks nu, hangover dude? Snacks. De är så jävla tjuriga idag. Jag har sovit en timme nu. Hello. Jag har sovit en timme nu, så nu är jag pigg igen.
Vi ska se här vad som finns. Här var en riktigt fin mack typ. Kolla här hörni vad det finns att kika på. Ser ni fronterna? Det är fint frontat. Jag kan lägga tillbaka så. Nej men alltså det är lugnt. Josefin, du behöver inte börja fronta nu. Man är väl merch-skadad. Svar ja. Fan fräscht. Är du nöjd med din croissant? Jag är väldigt nöjd. Titta. Krutong tänkte jag säga, men det är inte det. Ja, choklad. Det ser ut som att den bajsar. Ja, det såg inte så fräscht ut faktiskt. Soptunna här, med andra ord. Alex fick äta mina äckliga chips. Var de bra eller? Nej. Katastrof. Jag köpte också de här, de var goda. Very nice. Var de goda, Ida? Ja, jättegott. Visst var de bra ju? Jättegott. Exciting. Okej, bakom oss nu, bakom bilen här, så har vi alltså The Dead Sea. Och jävlar vad det är varmt här. Om vi tyckte att det var varmt när vi kom till Wadi Rum. Så är det här varmare än Wadi Rum. Åh, poppa. Shit vad varmt alltså. Kolla. Här är alltså då berget bakom. Och kolla här. Här är alltså Döda havet hörni. Det som står i västen. Fader pratar precis om att här precis nu ute i canyonen så är det äventyrsklättring och sånt om man gillar det. Climb hopping, vad det nu var. Oj. Oh wow. Actually, they start their journey from here. They wear their life jacket and then they start from here. Actually, the activity is gonna be about 3 hours. Yeah, and there is fun inside, and there is waterfalls, and there is they have to swim, they have to jump. Have you done it? Yeah. Do you like it? Yeah, actually, it's amazing. That's cool. Were you better at this than you were in the water park? Nu är vi 3 minuter från vårt hotell typ, men vi ska äta lunch här. På något ställe, det är Samara Mall. Och ja. Visste ni att Döda havet är världens lägsta punkt? Ganska coolt va? Vi kommer säkert prata mer om Döda havet sen, men jag är fan taggad nu alltså. Jag hoppas att vi tycker att det är gött och skönt och inte bara typ obekvämt eller vad man ska säga. Vad säger du Jossan? Ja. Ja. Jag hör inte vad du sa, men det blir bra. Men, det blir bra. Hon håller med. Men nu så ska jag äta mat. Den här menyn hade verkligen allting. Ida är liksom på den kinesiska sidan eller? Det fanns sallader, hamburgare, mixed grill, allt möjligt. Biffstrågan. Ja, biffstrågan också liksom. Det fanns verkligen allting i den här menyn. Jag bestämde mig för en sån jävla King Pao Chicken. Jossan ska ha pizza och pommes som jag ska äta av. Girre då, du hittar någonting som faller kungen i smaken. Det är en kung pao, tror jag. Den lät god ju. Ja, den lät god. Sen lite thaisallad, tror jag. Vi går Asian all the way här. Snälla, ja. We love that for us. Har ni hittat vad ni ska ha, Alex? Men slå ihop två rätter så får du en Alex. Nu har det slagit slint för Ida. Nordfors heter det efternamn. Ida Nordfors, nu har det slagit slint. Stickad tröja i Jordanien, att du ens packar den, det är min största så här. Ja, jag är så glad för den. Vem är så här bara, åh jag åker till Jordanien, låt mig packa en stickad tröja. Ja, om man hamnar på ett iskall restaurang. Ja. Nu börjar maten komma. Jossan är glad för att jag kommer pommes. Min herre här borta i hörnet. Oj, det här ser nice ut. Buffalo wings och thai sallad. Vi har lite grekiska sallader. Vi har mer pommes, eller salt. Mer sallad. Wow. Kolla Jossans pizza, den ser fan asgod ut. Om jag ska ta en sån slice av henne eller? Det är en till pizza här, så jag tänker ta där också. Jag ska ta en slice där och en åt andra hållet. Du är så välkommen. Mm. Ida, hur, nej men det är lugnt, jag ska vänta på min egen mat först. Ida, hur hungrig, ja men jag menar vi äter bara av alla andra hela tiden nu, ja. Let's go. Här är min mat då, ja. Shit, jag fick också en liten slice av Alex pizza. Shit, alltså nu luktar det gott här inne alltså. Din luktar också sjukt god, Ida. Berätta för mig igen vad vi skulle göra, sa du? Stopp. Berätta för kameran en gång till. Havet. Och sen då? Och sen då?
Wow, jag tror du slog mig. Jag bara, vad gör du? Sen margarita, pina colada, corona. Chicha. Chicha. Snyggt, very nice, very good. Yes. Nu ska vi... Nej, först hotell, eller? Nu ska vi till hotellet, ja. Vi sett det från... Alltså, vi såg det genom... Det är bara 2 minuter bort härifrån. Det är precis... Åh, jävla vad varmt det var här ute. Nej, men alltså, hotellet är precis här runt hörnet, verkligen. Skuggstråket, ja. Även om det är emot alla Josefins principer att gå i skuggan. Det är nog säkert 48 grader. Nej, men ärligt talat, alltså, det är säkert 38. Det är det nog. Alltså, det måste typ vara det. Jag har aldrig varit med om den här typen av värme innan. Ja, det var brutalt ju när vi var i Vadrum i Kömmen, eller vet du det? Men då var det mest när vi var så chockade. Här visste vi att det skulle vara mycket varmare. Ja, skit. Nu ska det flyta. Time for floaty. Time for floaty. Flyter man mer om man är fet eller mindre? Alltså, alla bara... Du har ingen tyngd... Alltså, det finns ingen tyngdkraft alls. Okay. Du bara plupp upp så här. Alltså, på Hilton vid Döda havet. Och ni ser ju Döda havet utanför. Kolla, vad fint. Här kommer de in, väskorna bärs in. Shit, Josefin. Kolla nu, vi måste gå ut där direkt. Shit, shit, shit. Okej, här då är det. Åh, jävlar, Jirre. Där är våra stolar. Man kan ju simma upp till poolen ju. Ja, men det var ju det jag... Jossan, jag kommer göra problem nu. Men alltså, Jirre, vi direkt går och claimar vår plats. Shit, alltså. Vad fett. 2 arabiska minuter, Josefin. Vad är det? Inte 20 minuter kanske. Det är alltid bara 1 minute. Soon. Och sen är det alltid 25. Vi är bara doppa. Jag vill doppa mig. Och sen vill jag massagea mig. Och sen vill jag äta mig. Dricka mig. Kyssa mig. Alltså, jag svär, om ni är som mig som hatar när saker går långsamt och sådär, åk inte till Mellanöstern, för att arabisk tid är real, alltså. Vi har skämtat om det flera gånger i vloggen, eller i vloggarna, men... Det finns alltid lite sanning bakom varje skämt. Ja. Och i det här fallet är det mycket sanning. Hur fan? 5 minuter arabisk tid är liksom 35-45 minuter, alltså. Vi bara sitter här och väntar. Det springer massa jävla ungar här och sånt. Okej, jag gillar bar, men ni vet, jag får panne. Det är inte läge. Jag vill bara ner i poolen, jag vill bara ner i Döda havet. Liksom, och bara float around. Nu går vi hit. 206 is me. Okej, det här är alltså ett standard dubbelrum på Hilton. Först direkt så är det en liten toalett. Jossan kommer strax, hon glömde råtta borta. Här är liksom själva rummet. Jag är lite hicka om ni undrar varför jag låter som jag gör. Och här är badrummet. Åh, wow, vad fint. Okej. Okay. Hicka. Nu ska vi ner till Döda havet och bada. Shit, alltså. Och så här ser det ut här. Men gud, jag kan inte ha hicka när jag gör en room tour. Oh, ja. Och så en liten balkong. Supergulligt, verkligen. Nu ska vi åka och bada i, eller åka. Vi ska gå några meter för att bada i Döda havet. Tankar på detta, Ida? Otroligt. Hoppas att vi väntat på hela resan. Jirre bara, tankar på detta, Josefin? Hoppas att det är varmt. Det tror jag kanske att det är. Vad tror du? Ska jag flyta fram? Ja. Jag kommer få panik på saltet på 1,2 minuter. Jag gnuggar inte så. Det är nog jag lär att göra det. Fuck. Linsen är väl smälta bort. Mm. Det blir bra. Ja, Alex kommer väl om 15 minuter arabisk tid. Det är sant. Det är sant, det är sant. Titta. Nej, men titta, det är till och med tid. Vad händer? Vad händer? Hur mår du, bubbis? Mår bra, bubbis. Mår bra, jo, det är bra. Redo att bada där havet, bubbis? Snälla, alltid redo. Kolla här, ser ni. Nu kommer kackelhörnorna bakom mig ändå. Trots att jag försökte springa ifrån dem. Här kommer de som en hel armé, liksom. Gud, nu ska jag klart att Sebastian ska springa igen. Det är med fan på. Nu ska vi se. Det är med fan på att röra sig! Usch! Lugna. Nu i alla fall så, kolla bara här. Look at the dead sea! Alltså, snälla, det är 5 miljoner grader varmt här.
Fadi is so tired after a week with us. He don't know where his feet are anymore. You want to go to the beach or to the pool? Beach first. Okay, beach to the take beach. A swim. Back to the pool. Yalla, let's go. Yalla, yalla. See. Yalla. Okej då. Det var tydligen. En till. Eller värta. De vill bara förvirra bort oss i det. Det är något sånt tror jag. Jag tror också det. Du åker runt i cirklar. Visst. Nu ska vi se här då. Jag får inte gå i trappor och filma samtidigt för då är spräckt skallet faktum. Men kolla här. We are here. Är du redo, Jossan? Alltså det är så varmt här alltså. 6 miljoner miljarder. Procent varmt. Grader varmt. Shit alltså, coolt. Där på andra sidan är då Palestina. Jag typ sprang här upp för sanden. För att jag har sån här, du vet, lite lårskav. Och jävlar vad ont de gjorde. Herregud. Men de är fortfarande där nere och plaskar alltså. Men shit. Sjukaste smärtan typ någonsin. Så jävla speciellt också. Dead Sea alltså. Den lägsta punkten på jorden. Det är typ 38 grader varmt. Det gör ont så inåt helvete om du har minsta, du vet, sår, rodnad etc. Men det är sjukt vackert och det var väldigt varmt i vattnet. Det var ju så jävla salt där uppe så jag och Ida drog upp till poolen här. Vi ska se om vi kan hitta några bra sittplatser för the gang. Medan de är där nere. Ja, då hade vi kunnat gå upp där du. Ja. Jag tror att vi ska försöka hitta här mot baren. Tror jag. Mot baren. Priorities. Oj, här kör de. Oj, jag är alldeles för inte pigg för volleyboll alltså. Men Sebastian kommer ju vara där med 10 minuter. Snälla, försök att stoppa honom. Nu så är vi i Infinity Poolen. Vi var bara hämtade kontanter, eller jag var hämtade kontanter uppe i väskan. För att vi beställde något i baren. Det är så jävla härligt här alltså. Shit, kolla. Så nu ska vi, jag beställde en passion mojito. Jossan har också kommit nu till mig och Ida. Oj, här är ett barn. Som kanske blöter i min kamera. Man får vara försiktig. Here we go. Vad sa du? Gud ja. Okej, jag tog en passion mojito. Den var svingod. Det här kommer vara gift idag. Jag kommer att somna. Vi ska till flygplatsen vid 06:30. Jag bryr mig inte ens. Det här var så jävla gott alltså. Mm. Du ska berätta för min vlogg, är det vad du precis ägde för någonting? Jag äger en Batman-staty, skala 1:1. Men alltså... När Bruce Wayne sitter på en pelare, den är 3 meter hög. Den är så jävla fet, jag vet utan att ha sett den. Ja, den är ascool. Finns bara 20 stycken i världen. Fy fan vad fett. Jag tänker bara säga det till vloggen att det här är livet. Åh, inte det här livet. Berätta för min vlogg att det här är livet. Ja, men det går bra. Det här är livet. Bra. Jossan, berätta för min vlogg att det här är livet. Kolla solnedgången. Ja. Ja, Döda havet. 10 poäng. 10 poäng av 10 möjliga. Finns inga 10. Jag tror vi har badat i typ 4 timmar. Jag tror snart mer. Klockan är snart 8. Ja. Och vi har alltså badat sedan 3. Ja, så ja, typ 5 timmar. Ja. Så typ 5 timmar typ. Ja. Och man hade lätt kunnat vara i minuten. Jag är så jävla russin. Chicken fingers, for sure. Men det är... Ja, det är svårt att få det här. Det här är kanske den bästa resan jag gjort i hela mitt liv. Ja. Alltså jag tror det. Alltså som mervärden då. Så alltså fantastiskt. All kultur och så det här avslutet. Sjukt. Oh my day! Oh my day! Oj, Här står de, mina kompanjoner, och filmar solnedgången. Klockan är 8:30 ungefär. Nej. Jag skojar, den är 8. Och det är så jävla vackert här. Jossan, på en skala från 1 till 26, hur vackert?
typ, vad sa du, vilken skala? 1-26. Då säger vi 33. 33. Åh, oh, vilken jävla kväll, eller? Alltså, shit, oh. Alltså. Viben är immaculate, alltså. Ja, oh, vad ska man säga ens? Det finns inga ord längre. Oh, nej. Nu ska vi gå tillbaka och göra oss lite i ordning för middag bara. Och vi ser hur det blir. Oj, här eller? Yes. Bra, har du kort? Det har jag någonstans i det här. Snyggt, snyggt mamma, Josefin. Åh, oh, vad många drinkar vi har druckit i poolen. Det är livsfarligt, man märker ingenting först man går upp. Man bara, okej. Okay. Oh. Nu gör vi oss lite i ordning. Jag ska inte göra så mycket, men jag tänker att jag kan väl se lite fräsch ut sista kvällen. Jag älskar den här när jag är på semester. Jag vet inte om ni ser, men det är Milks. Har du testat det där? Nej, faktiskt inte. Milks, vad heter det? Den här är snart slut. Vad heter det? Den heter Sunshine Skin Tint. Den är superläck liksom. Och jag tog med den från början i en lite mörkare färg. Eftersom den är så lätt täckning liksom. Gött att ha på semestern med allt. När man är så här, vill ha något lite, lite. Mm, men vi verkligen vill ha något superlitet, ja. Kom, det kom room service, eller? Vi har beställt ett, i och med att vi sover tillsammans, trots att jag har varsin rum. Så kommer nu bara. Thank you so much. Vårat extra täcke så att vi kan sova tillsammans. Täcke, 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 täcke. Utan att behöva slåss om täcket i varje natt. Svar ja. Alltså är det inte bara psykopater då som delar täcke? Jo, alltså om man inte är precis nykär kanske. Ja, fast jag tycker det är jobbigt ändå faktiskt. Även om man har varit det tror jag. Eller, eller vet fan. Jag är ju så gammal. Jag vill ha mitt egna täcke. Och min egen täcke och din kudde och... Så är det. Sen tar jag lite daghem från Indie Beauty. Den här är julig. Jag älskar denna. Sen bara muffar jag in det här. Så man ser lite fräsch ut, lite brunser och lite rouge. Ja, det blir lätt idag alltså. Sjukt lätt. Alltså vansinnigt lätt. Känns lite vemodigt ändå. Sista kvällen, ja. Jag sa det till Ida förut att så här, vi bara, nu har det bara gått halva resan. Och helt plötsligt så gick den andra halvan alltså, på typ två timmar typ, så var den slut. Så här fram när vi var i Amman så gick det liksom lite så här, ja nu går dagarna. Och sen har dagarna bara sprungit förbi. Vi har gjort någonting hela tiden. Shit ja. Men de här två sista dagarna, du vet bara bada och det är trevligt och så. Åh, mm. Oh, vad jag känner att jag behövde det här. Mm, verkligen. Verkligen. Ja. Oh. Så är det med det. Ni får hänga med pengar. Ni får hänga med på middag. Hej Josefin, Jyre. Jyre, starta airdroppen. Airdrop. Du kan inte be om bilder och sen inte vara förberedd. Nu har vi gjorde oss i ordning klart och nu sitter vi här. Ja, verkligen. Och nu sitter vi ute, men det var en diskussion. Det var diskussion om det verkligen var här vi skulle käka eller inte. Så vi har liksom inte kommit någon längre. Klockan är 9 nu och håller på att dö av hunger nu. Fadi är borta, han har gått upp till nästa restaurang och ja, han körde nu bit nu. Mm. Jag tog på mig ett rött läppstift, jag känner mig väldigt festiv i det. Det är jättefin. Ja, tack snälla. Och känner mig väldigt festiv. Jag har också en ljusblå klänning som jag gillar mycket. Är ni taggade på ditt käk då? Ja. Ja, det får gärna komma. Mm. Snart hoppas vi. Nu hamnar vi det här uppe istället, inte den mest sexiga belysningen och så. Men det är alltså buffé. Och det är väldigt mycket olika typer av mat. Vi får se om det är gott. Ah, pasta. Mer pasta. Quesadillas. Efterrättsbordet är ju i alla fall i Josefins smak. Och all den här maten. Yes! Amazing. Makes me very happy. That's really happy to hear that from you. Thank you. I just wanted the one of you out. Otherwise, I love you. Let me ask. Thank you. Fish. Potato. Broccoli. Chicken. Ah, really nice. Yeah. Thank you so much. Thank you. Det ser faktiskt riktigt fint ut. Nej, han ville sitta nära mig. Det här är min tallrik, jag tog lite blandat. Och jag tog också lite butter chicken, den såg riktigt god ut. Den var jättegod. Var den god? Okay. Ida har testat.
keep it secret. Okej. Vi är exciting ändå. Nu har jag hämtat lite efterrätt. Något sjukt sött glas. Red velvet cake. Någon lemon curd grej som Jossan tyckte var god. Och oklart. Men du glömde ju den. Du glömde den. Ja, men det var ju 100 stycken. Var den goda? Vad var det för något då? Typ karamelligt eller? Ja, så här mandlar, karamelligt. Okej. Jag ska utvärdera mina och se om jag kommer till en runda till. Efterrätter i Jordanien. Inte deras grej. Inte alls deras grej faktiskt. Men är det så det är? Är du nöjd då, mamma? Vad gott, eller? Snyggt. Tack till. Snyggt. Jag njuter åt dig. Mycket bra. Thank you so much, guys. Thank you. Oh, nu ska vi gå ner och ta... Jossan, vad ska vi göra nu? Nu ska jag faktiskt springa på toa igen snabbt. Ja, otippat. Sen ska vi röka en... Sen, shisha. Som sagt, vattenpipa vanan alltså, Jire. Den lämnar vi så jävla mycket bakom oss. Nu kommer det pipas rätt ut. Pipas rätt ut. Det kommer inte vara någon luft kvar i Döda havet. Very good. Nu är klockan sent och det är trött. Men inte lika sent som alla andra nätter i hela den här resan typ. Nej. Fan vad vi har legat i. Nu är vi trötta, imorgon ska vi fan åka hem. Ja. Men det ska bli roligt alltså. Det får man ändå säga. Åka hem? Ja, jag längtar till min Fredrik och min hund. Jag med. Jag längtar också efter Fredrik och din hund. Ja, och lille Vovien. Så nu ska vi gå upp till rummet. Fy alltså. Det känns som att man har så här... Det känns som att vi var på festival. Ja. Det är festival i 6 veckor. Och nu när man vet att det är slut så är det som att man bara så här... Verkligen. Allting bara åker ur den som en jättefis. Absolut. Absolut. Jag älskar att vi gick upp samtidigt. Vi kom fram först. Jiri stod här uppe och bara, fan kom ni ner? Nu kommer han här som en kung. Åh gud vad roligt. Vi fyllde bara skyltarna. Jag fann att Ahmed inte vill dansa. Vi håller på att göra oss i ordning för sängen. Och jag inser att jag typ inte har visat er någonting. Inget smink, ingen hudvård, ingenting. Ett solskydd en gång tror jag, Josefin. Att jag har visat. Nu ska jag i alla fall sminka av mig. Jag har samma saker som jag alltid har med mig när jag reser någonstans. Jag har mina mantelgrejer, du vet. I don't go nowhere without them bitches. Det här är deras nya face jelly. Som jag också har... spelat in ett samarbete för här i Jordanien som inte har med Jordanienresan egentligen att göra. Det bara råkar vara så. Älskar Indie Beautys nya produkter. De är också med. Typ allihopa. Ja, den här har fått en liten kyss av en färgöverslag. Den här är grym, ska ni veta. Hur som helst, spelar ingen roll. Jag behöver inte visa. Okej, sista hudvårdsprodukten som jag är med mig som jag typ... Har du testat den här än? Nya Cetaphil. Den är sickening alltså. Den är svinbra. Och sen vet ni att jag åker aldrig någonstans utan Vanilla Co. cleansing balmet. Så ska jag börja mätta bort sminket. Men som sagt, ni får se jävla mycket skönhet och hudvård och you name it from day to day, så ni pallar väl inte se det ändå. Ni vill se mig röka shisha och alltså, jag kan inte förstå, jag kommer komma hem med halva lungor. Ja. Nu är det aldrig mer shisha i sitt liv. Det är ju alltså en vattenpipa för er som undrar. Om jag liksom inte har varit tydlig med vad det är för någonting. Bara det är det. Ska du inte komma in i bild och visa vad du har på dig? Jag väntade på min tur. Väntade du på din cue? Jag väntade på min tur. Kolla vad Jossan har på sig. Vi köpte ju dem när vi var i Italien. Tillsammans. Lumpa. Ja, nu ska vi i alla fall kräma på. Jossan ska tvätta sina fransar. Mm. Och sen... sova. Helvete vad vi ska sova. Åh, nu är jag strax klar. Just ska få... Jag bara... Nu ska du få säga det åt kameran. Direkt när jag öppnar kameran. Så jävla trött på vloggmaterial. Jag bara, stick nu vloggen! Försvinn! I love you guys! Ja, shit vad roligt. Nej, nu ska vi... Men nu är den ju på 21 igen, eller? Men jag har satt den på 18. Det är
ingen ordning på det här. Åh, jag hatar redan det här livet. Nu pratar vi. Jag sätter den på 18 nu igen. Swing. Ja, vi får se. Nu i alla fall ska vi gå och lägga och sova. Tack så mycket för att ni ville titta på dagens vlogg. Och Josefin! Dam-ba-dam! Godnatt! Säg godnatt till dem! Tjus och gott!